Hejdå! Ho ho! So many hoes! Sällskapet fortsatte sin väg mot NH. Den lilla elvan var en riktig liten jävel. Och Mauriel tröttnade mer än en gång på hennes upptåg. De stannade för att diskutera vägen och elvan fortsatte med sina buss. Och då flickan åt sidan för att visa lite magi trollade med sitt trollspö. Gosedjuret försvann och flickan blev helt förstörd. Hon sprang iväg från de andra för att leta efter gosedjuret. Och där fick hon syn på den på bänken. Flickan blev jätteglad. Men flickan inte visste var att faro lurar bakom varje hörn. Häxan steg fram till flickan och sa: "Ät av det röda äpplet." Men som tur var fick Mauriel syn på häxan, sprang fram och sköt med sin pilbåge rakt i äpplet. Häxans plan misslyckades. Det var dags för flickan att fortsätta världen på egen hand. Gandalf visade åt vilket håll NO låg nära nu. Flickan lämnar sorgset sina nyfunna vänner, går iväg men vänder sig om en sista gång. Fortsätter sedan färden ensam. The Fantastic Four ligger på väg. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide?